13 löse kahunen och ni ser att vi har x som exponent. För att befria den måste använda logaritmen. Och logaritmen har vi log som säger så här. P. Nej, log av x upphöjt till p är lika med p. Multiplicera med log av x. Och vi har konstaterat förut att log av 10 är 1. Så ska vi titta på den. Okej, då har vi. Vi tar log till båda. 10 upphöjt till x är lika med log av 50. Och den måste gå ner. Som vi har sagt så har vi x log av 10 är lika med log av 50. Den där är 1. Så har vi x är lika med log av 50. Eller ungefär. Om ni vill skriva det så har vi log av 50. Enligt min miniräknare skulle det 1,6 till 1,7. 1,6989 så 1,7. Ungefär 1,70. Ska vi titta den andra? B. Den B. B säger så här. 6 upphöjt till x är lika med 140. Vi tar logaritmen till båda. Så log av 6x. 6 upphöjt till x är lika med 100 är log. Aj, det är lika bra. Ta bort den. Sätta bort den. Rita. Färg. Så. Log av 140. Den måste gå ner. Som vi har gjort hittills. Så har vi x log av 6 är lika med log av 140. Som ni ser, det är log av 6, inte log av 10 mer. Så vi kan inte göra det till 1. Det som vi kan göra är vi befriar x en gång till genom att dividera båda led med log av 6. Det här nu är 1, x är lika med log av 140 dividerat med log av 6. Eller ungefär. Står det där? Om jag log av 140 dividerat med log av 6 så får vi 2,76. 2,76. Om de har sagt till er att ni ska skriva exakt. Det här är det svaret. Om de har sagt att det ska vara exakt. Likadant här. I A. Som vi har. Det här är svaret om ni ska lösa ekvationen exakt. Oftast när använder de den här. När de vill att ni ska svara exakt. När det är ingen miniräknare på nationellt prov. Eller prov som är din lärare ger till dig. Så utan miniräknare, oftast använder de ordet lös ekvationen exakt. Därför är det inte tvungen att använda miniräknare. Så blir inte förvirrad när det ser ut som den ser ut här nu. Det där är exakta svaret. Ni går i 2B nu. Så att, eller 2B se på vux då. Det betyder att är svaret inte hela tiden en hel siffra som ni är van med. Det kan vara uttryck ibland. Eller två olika tal. Till exempel log av 40 dividerat med log av 6.